What up? Hey. เสียงนี่ฮะนะ It's your big day. It's your big day. Nej, men det är din stora dag. Ja. Hur känns det? Känns perfekt. Det är nice, men de vet ju redan på titeln vad som har hänt. Ja, jag vet. Men de har sett in bilen. Nej. Vill du berätta hur länge du har väntat? I 10 veckor. Vad har du väntat? 10 veckor. I 10 veckor? Säg det en gång till. 10 veckor. Har hon väntat på en bil? Fattar ni hur sjukt? Fattar ni hur mycket vi inte har sagt till er? Men innan vi hämtar ut hennes bil så måste jag fixa lite grejer och hon. Så just nu ska min bil in på lagning. Kul, den är trasig. Ja, jätteroligt. Vi ska åka dit och fixa det nu. Sen ska vi åka och fixa lite grejer till henne. Och sen får vi se vad livet... Fan är vart, vart livet bär oss helt enkelt. Vart livet bär? Vad är det ska du säga? High five. Den där lampan lyser. Det är inte bra. Det är inte bra. Så är det den lampan vi ska släcka nu. Då blir min bil laglig. Yay! Nice, ja, den är typ laglig nu, men den blir lagligare. Och det är bra, för jag måste besikta bilen snart med. Så nu kör vi. Snart i alla fall. Så, nu har vi fixat bilen. Hejdå bil. Hoppas att du tar hand om dig. Vi ses sen. Hejdå bilen. Kolla vem som väntar på mig. Min skjuts. Nice. Hej. Hej. Hallå. Hej. Tack för att du hämtar. Det är lugnt. Fan vad nice. Ja. Uppe med tuppen. Hej, fan det är så tidigt. Sådär, nu på en promenad hem. Fan vad tråkigt, jag hatar att gå. Det är mysigt. Nej, det är det. Jag skaffade inte körkort för jag skulle gå ut och gå flera kilometer. Vi går ju på grund av en anledning. Du får vänta på mig, bil. Och det är så här att vi ska skriva in henne på lite lektioner. Eller, nej, kurser. Kurser. Kurser heter det. Och det är ju för att du ska, ja, vi pluggar lite. Hon känner att hon vill lära sig lite grejer. Men de har ju flyttat den jävla byggnaden överallt i hela Halmstad. Så vi blir avsläppta på fel ställe. Så nej, nu får vi gå. The wind is blowing through her hair. We like to head out on the road. And you know we don't really care. Cause we're just doing what we want. She likes it when I treat her good. She likes it when I treat her bad. She likes to travel all around. I take her everywhere and back. Sådär ja, äntligen hemma. Och fy fan vad lång tid det tog. Nej, det tog så lång tid faktiskt, men det var väldigt jobbigt. Fick precis ett sms att min bil är klar. Så, wow! Så vi ska väl snacka med Jesper så han får hämta oss igen. Så jag kan spendera pengar. Hello darkness my old friend. Ja, och sen efter det så ska jag kanske besikta bilen. Ifall det går och de har droppat in. Och sen håller vi tummarna på att den går igenom. Annars kommer jag vara en väldigt arg kille idag. Men vi får se vad som händer. Ni som har varit inne på min kanal på senaste tiden så har ni sett att jag har streamat väldigt frenetiskt. Frenetiskt, vad heter det? Frenetiskt heter det. Bara ett spel har jag spelat med. PlayerUnknown's Battlegrounds. Alltså det spelet har sålt mig totalt. Det är så kul. Och det är så intressant. Och man blir så glad när man vinner. Eller hur? Ja. För jag vann precis. Jag blev så jävla glad så slå i mitt knä. I bordet. Gamla livet ur det. Mm-hmm. Det spelet är så sjukt kul i alla fall. Jag rekommenderar alla ni som gillar så här first person eller bara skjutspel. Ladda hem det för det är skitroligt. Och det kostar inte jättemycket pengar heller. Jag tänkte bara för att dela med mig utav någonting i alla fall. För att jag vet om att det finns folk som faktiskt gillar såna här spel. Och kanske inte vill köpa det för de vet inte om det är bra. Det är bra. Det är faktiskt jättebra. Det är nog det bästa spel jag har spelat hittills. Medan vi väntar på Jesper så ska vi bara fixa lite snabbt här. Och sen ger vi oss till mekonomen. Sådär, jag har fått min bil! Wow! Yay, och snart ska du få din bil! Ja! Det bästa med att liksom så här, åka till mekonomen och handla grejer, det är liksom att... man får present! Man får bilar! Oh, fyndigt! Så nu ska vi äta våra bilar. Mm. Och jag ska se om jag kan kanske besikta den här bilen nu liksom så det blir gjort. Oh. Det låter som en bra plan. Det tycker jag. Och sen så ska vi fixa din bil. Sådär, hemma igen. Vi kunde inte besikta bilen idag. Vi har upptagit överallt. Ingen hade tid eller så ville de bara till hjälpa. Någonting utav det. Jag får gå in och boka en tid så snabbt som möjligt för att inte bilen ska gå sönder. Så ja, det är det jag ska göra nu. Sen snart. snart. Ska vi fixa hennes bil. Alltså hon har väntat till snart. 10 veckor. Så vi ska åka och hämta hennes bil inom en snar framtid. Så ni kan gå in och kolla på hennes kanal som står här. Så får ni se hennes liksom point of view liksom. Så vill ni se helheten utav allting så får ni gå in och kolla på hennes bil. Så får ni gå in och kolla på hennes kanal. Jag är fortfarande sjuk. Jag ska fixa tiden här nu till min besiktning. Och sen ger vi oss mot hennes nya framtid helt enkelt. Så ja. Det är det som kommer hända, och det kommer hända nu. Och innan vi drar,
Vi fixar det! Jag tänkte säga kartongen, men det är ju också mer eller mindre. Lådor till flytten, för att vi har inga lådor och det kommer bli kaos annars. För vi har bara den här helgen kvar. Sen ska vi flytta. Helt sjukt! Det är helt sjukt! What are those? Nice! Så nu är det ni... Så nu är det vad ni har väntat på, eller jag vet inte, ni kan inte vänta på någonting egentligen. Men skitsamma, vi ska gå och hämta hennes bil. Och hon är lite nervös, lite mår lite dåligt, lite så. Förväntansfull ångest. Kan man säga så? Ja. Förväntansfull ångest. Ja. Låter jättedumt. Ja, så nu lämnar vi kaoset som innefattar vårt hem och åker till... Motorhalland. Motorhalland, så nu kör vi bara. Hej. Din kamera är med. Yay. Yay. En ny video. Så ni kan gå in på hennes kanal liksom och kolla. Gör det. Nej, det regnar. Nej. Nej, det gör det fan inte. Get with the man, girl. You throw it right back. No, I like that. I'm a bite back. You know I've become a fan, girl. The way you throw back like a Kodak. Girl, you own that. Cruise around without a plan, girl. We'll never go back. Girl, you know that. You were so bad. Let's just spend a couple grand, girl. You know you're fucking with the man, girl. Yeah. Oh, you could have been a good girl, but instead you chose a real world. Yeah, you've always been a savage. Oh, you've always been a bad chick. I don't care if you got issues. Daddy left, but I'm with you. So come with me and never look back. We're living life like a badass. Sådär ja, sitter hon i sin lilla... Inte röda fara, svarta fara. Den var jävligt snygg faktiskt, riktigt snygg. Så ni kan kommentera där under ifall ni tyckte den var skitsnygg. Och stort tack till Motorhallan för att fixa bilen till henne. Visst, nu tog det ju lite lång tid, men fan, man kan ju inte begära allting när det gäller nya bilar och grejer. Det är ju så här. Väntar man på något gott, så väntar man aldrig för länge. Så nu ska vi åka iväg och ska vi göra en lite snygg montage på hennes bil, så nu kör vi! PCH with the top down, drop down. Headed nowhere fast, never stop now, not now. Är det lugnt om jag flyttar ut och flyttar till bilen istället? Ja, visst. Så länge du betalar hyra. Ja. Jävligt fin, älskling. Ja. Väldigt fin. Men den kostar också därefter. Ja. Är du nöjd? Ja. Är du jättenöjd? Ja. Nice, nu slipper jag äntligen köra dig. Och allting. Fy fan vad gott. Alltså jag är typ världens lyckligaste nu. Alltså jag vill bara fortsätta köra bil. Eller ja, folket i stan kan försvinna. Sen ska jag... köra hela natten. Ja, jag förstår det. Alltså, känn på ratten. Ja, lite väl för len för min smak. Jag vill ha lite knoppar på min. Lite grepp. Jag gillar grepp. Du är typ asglad. Jag förstår det. Den är väldigt fin. Kolla fälgarna. De är fina. Åh, razor blades. Nej. Nu stänger jag här. Nej. Jo, hejdå. Sådär, nu har du sett bilen. Alltså, personligen, jag tyckte att den var väldigt, väldigt snygg. Riktigt fina däck, fälgarna var snygga. Så jag får väl helt enkelt börja spara till en ny bil jag med. Så ni kan kommentera där nere ifall ni tyckte den var snygg. Eller om ni tyckte den ful. Alla har ju olika smaker här i världen. Jag är i alla fall jätteglad för hennes skull att hon äntligen kan liksom ta sig dit hon vill. Utan att jag behöver köra henne överallt. Så det ska bli skönt. Både för mig och för henne, och känna att hon är en vuxen flicka nu. I alla fall, jag är riktigt glad för hennes skull att hon äntligen fått sin bil som hon har väntat på så sjukt länge. Och kul att jag kunde få dela med det med er, ni som kollar. Så med det sagt, det var allting vi skulle göra idag. Jag skulle laga min bil, den är lagad. Den låter lite konstigt, men det släpper lite då och då. Och de på bilverkstan sa att det var inget fel på det, och jag lämnade in den två gånger till och med. Fast det är viktigt ni ser. Så nu är min ABS-lampa släckt, vilket är sjukt skönt. Så nu ska jag besikta bilen, inte idag, men på måndag ska jag göra det. Det här med att vi skulle fixa så hon kunde läsa vidare eller plugga vidare, eller nu vad man ska kalla det. Det gick inte, för att det stod att det var på ett ställe, sen när vi kom dit och Jesper släppte av oss, så var det på ett annat ställe, så vi var tvungna att strunta i det tyvärr, för att det stängde klockan 12. Så kan det bli ibland. Livet är inte alltid lätt. Man har lite motgångar här och där, men i slutändan, mitt motto, allting löser sig till slut. Och med det sagt,
så får du ha det skitbra tills nästa gång. Och så som alltid, peace out! Down, never knowing that we just set us out. What it's all about, never had a doubt. Yeah, she be sitting shotgun. She a hot one in the hot sun. Crop top on, I'm a hop on. Every single day, head a different way. Never stay in place, don't care what they say. We gon' do it anyway.